Ja, mycket folk i vinnarcirkeln såklart. Ägarrepresentant som känner vadå? Ja, enorm glädje. Alltså, det är otroligt. Du kan vinna en sån här helg. Det är ju bästa man kan göra som ägare, va? Du, vad var känslan genom loppet då? Det var lite... kom iväg okej, okay, och sen galopperade han. Men han tog ju bara några loppsteg. Ludde fick ner rätt fort. Och... så det var ju perfekt när Karl-Johan utmanade Berg. Och Berg var envis svara, så det var ju perfekt för oss. Så att Ludde satt in attacken i rätt läge. Och Ludde är ju Ludde, så det är ju lätt. Ja, Ludde är ju Ludde. Han har ju i princip lovat seger. Ja, han gjorde det. Han ringde upp mig och frågade om vill du köpa en Happy Hanovers vinnare, sa han. Ja, visst, sa jag. Så gjorde vi det. Skönt att det blir rätt då, liksom. Ja, absolut. Vad tänkte du när han tryckte på gaspedalen? 600 kvar? Nej, jag tänkte bara köra så inte Örjan hinner kapp. Örjan är ju alltid en mästare på att få fart på hästarna på upploppet. Så att det, ju mer längd vi hade på Örjan, desto bättre var det. Han, det blir någon dramatik till slut, tyckte du? Nej, tycker jag inte alls. Han vann rätt så lätt. Stort grattis. Tack. Ludvig Collini, arbetet bakom också. Jag vet att det är fler än du som gör arbetet runt Platon Face. Berätta. Ja, det har ju tränat upp hästen under den här perioden. Och då har ni ju gjort med bravur, får jag säga. Sen har ni en jättefin tjej som sköter hästen som heter Ida. Så att idag har jag bara varit passagerare bakom hästen. Men det jag kan skryta med att jag körde det senaste jobbet, man. Men då gick ungefär 35 fart. Och det här var väl en fantastisk uppladdning inför imorgon, den stora dagen också. Vad känner du inför morgondagen? Jag fick ju frågan här i studion i fredags hur det var med stallformen. Och jag sa att den är bara sådär, stallformen. Men jag vet i alla fall två hästar som har form. Och det är Platon Face och Rajesh Face imorgon då. Exakt hur nöjd är du med den här insatsen idag? Otroligt nöjd. Bra där. Grattis igen. Tack så mycket.